Har du sett hive-tornet med ljuset släckt? Ja, jag tycker att det är otäckt. Oavsett allt som är otäckt, skrämmande, nervigt, skakigt och eller darrigt, måste vi hämta kostymerna. Häng med nu. Åh, det är ett inomhusmoln. Va? Moln ska ju vara på utsidan. Det här märkliga vädret skrämmer mig. Vänta. Det är bara en rökmaskin, ja. Ja, nu rör vi på oss. Det är antagligen bara vinden. Jag gillar verkligen inte inomhusvädret. Ett spöke! Vänta! Det är bara ett lakan i ett rep och en inspelning med spökrester. Jag ska äta upp er. Ja, såklart. Vi fortsätter. Inte den här gången, spöklika Halloween-pynt. Man måste berömma Hives. De gör verkligen Halloween rätt. Rökmaskin, läskigt spöke och den här schyssta mekaniska fångens arm. Deras pynt är asgrymt! Det är inte konstigt att de alltid vinner kostymtävlingen. Men inte i år. Sätt igång! Ta en kostym! Ah, Robin, jag tänker inte bara ge upp. Men den där passar inte. Den är för liten. Jag tror att den kan vara för stor. Okej. Okay. Titans, klä på er! Hör ni, kolla här! Jag är mammut. Jag pratar inte så mycket. Jag är Seymour, yo. Jag ser dig, Billy Numerous. Vem? Mig? Eller mig? Så många tjejer. Nu är jag Jinx. Oturen, spruta stegen, svarta katten. Jag går under stegen. Det är någonting fel med kostymen. Du är en liten kille, eller hur? Jag är en normal lång man. Vad ska man gå igenom för att vinna priset? Vad sysslar ni med? Vi vinner kostymtävlingen, det är det vi sysslar med. Hjältar utklädda till bovar. Inte illa. Men det räcker inte för att slå oss. Kolla in. Oh wow. Jo, det var grymt! Det är den ultimata kostymen.